ansökningar. Vi får väl då storleksordningen 160 ansökan på ett år. Och av det är det i stort sett 40 som vi får avslå. Och cirka 120 de får bidrag. Och bidragen det är mellan 500 och 2500 kronor normalt. 50 kronor tycker jag att de ska ta ut från ungarna. Men jag får dem inte ta ut, alltså, tycker jag. Och jag jobbar på Sverigeprogrammet på Rädda Barnen inom det område som vi kallar för god samhällsstyrning för barn. Och i det så ingår bland annat arbete med barnkonventionen på en mer generell nivå med alternativrapport till FN-kommittén och så. Och också arbete kring barnfattigdom som är den stora frågan just nu som jag jobbar med. Mm. Och jag jobbar också på Sverigeprogrammet och har speciellt ansvar för skol- och utbildningsfrågor. Vi började mäta de första siffrorna var från 91. Och mellan 91 och 97 så gick det uppåt jättemycket och i 97 så hade vi de absolut högsta siffrorna på drygt 22%. Sen har det gått neråt ganska stadigt med en liten uppgång igen 2004. Men det har i princip gått neråt ända tills 2007 då det var 10,9%. Så det hade gått ner ganska bra sedan 97. Men nu ser vi att 2008 igen så går det upp. Det är ett av de kraven vi har drivit i samband med den nya skollagen som har kommit nu. Det är just att vi vill se en avgiftsfri skola. En skola som är fri från avgifter. Och vi har tagit fram rapporter på det också. Man kan säga att såväl barnkonventionen som skollagen säger att skolan ska vara helt avgiftsfri. Det är någonting som alla som undertecknar barnkonventionen ska sträva efter. Det är någonting som man alltid ska uppfylla. Och kan man inte uppfylla det så säger faktiskt barnkonventionen att man ska ta fram ett handlingsprogram för att komma dit. För att ha en helt avgiftsfri skola. Den nya skollagen säger, precis som du säger, att man kan i undantag... I princip så ska skolan i Sverige vara avgiftsfri. Men man kan i undantagsfall ålägga vårdnadshavare att betala en summa pengar. Nu har man inte med detta med obetydligt på samma sätt som den gamla skollagen. Men det är fortfarande så att man kan göra ett undantag från regeln om avgiftsfrihet i skolan. Vi tycker det är fel. Så det finns inget svar på vad en obetydlig avgift är, därför att vårt argument är att skolan ska vara avgiftsfri. Det finns inga, för oss finns det inga acceptabla summor pengar man ska betala i skolan. Det är inte så vi vill att det ska se ut. Ja, det är det vi håller på att titta på nu, för att vi håller på att ta fram så att säga en kravlista nu. Och det vi har drivit hittills som fortfarande inte har skett, som är ett krav som vi har ställt fram, det är att man ska ha en nationell handlingsplan som ska vara tydlig och klar, som ska utgå från barnkonventionen. Det vi har hört mycket i media när man diskuterar barnfattigdomen nu, då börjar man direkt diskutera arbetslöshet, arbetsmöjligheter i segregerade områden, invandrares om de kommer in på arbetsmarknaden, man diskuterar det här med utförsäkringar, de som har haft sjukförsäkring som blir utförsäkrade och sådär. Men man diskuterar inte barnaspekterna överhuvudtaget. Barnen försvinner. Man börjar prata om barnfattigdom och sen försvinner barnen någonstans i diskussionen.